Även om man kanske inte blir entreprenör så lär man sig ju väldigt mycket genom att köra ett sånt här projekt och driva ett UF-företag. Om hur företag fungerar och hur näringslivet fungerar. Det här är ju lite av en målgång för hela projektet. Och nu får man möjlighet att visa upp det man har jobbat med. Man har skapat ett företag, man har tagit fram en produkt och nu får man visa upp det. Mycket jag har lärt mig från ett företag skulle jag säga ledarskapet. Det krävs mycket att som en grupp driva någonting från start till mål. Det känns jättebra och kul att få komma ut liksom i verkligheten och faktiskt få kontakt med kunderna liksom och försöka sälja in oss och tjäna pengar. Liksom. Så det, nej men det är kul verkligen. Jättekul. Jättekul att se andra UF-företag och bekanta som också driver UF-företag och försöka sälja in produkten till alla som kommer förbi.